Då så, då är vi igång här med fredagssoffan igen och idag har vi återigen tagit oss ut i verkligheten. Nu är vi på stadsdelskontoret norr och det är ju fredagen den 13:e så att det kommer ju hända massa skumma grejer idag. Eller vad tror du, Adriana Varis? Du är utredningssekreterare och miljökoordinator här på stadsdelskontoret norr. Tror du att det kommer hända skumma saker idag? Inga skumma saker idag, absolut inte. En fin fredag idag. Du, vi befinner oss alltså på stadsdelskontoret här på norr och ni brinner ju för miljöarbetet. Du var ju på en jättegala här i onsdags. Du måste berätta, vad hände? Vi har vunnit årets miljöpris. Här är ett fint diplom och vi har vunnit 10 000 kronor. Alla var delaktiga i priset och alla, man kan säga, deltar i miljöarbetet på kontoret. Du, ja, jag ser här att, eller jag såg på Twitter var det väl som Bo Drysén hade twittrat om något inslag där. Det var väl Andreas Klum och Mattias. Han visade fantastiska bilder och bjöd på sig själv, väldigt inspirerande. Och även underhållningen med Sara Dawn-Finer och Magnus Carlsson var mitt i prick. Härligt, härligt. Och då är det ju frågan om här nu, varför får just stadsdelskontor norr det här priset, tror du? Jag tror att vi arbetar smart med små medel och försöker få in miljöarbetet i vardagen. Och vi visualiserar miljöarbetet. Förra veckan då vi hade en liten introduktion inför den här FN-miljökonferensen som vi hade i Borås i början på veckan, och sen så har det varit kretsloppsvecka här hela veckan då. Det var väl egentligen Borås Energi och Miljö som startade här med kretsloppsveckan. För 3-4 år sedan tror jag själv att de gjorde det. Men ja, tillsammans med miljöförvaltningen. Ja, miljöförvaltningen är ju aktiva här också. Det är ju Johanna Thorén och hennes gäng där som jobbar mycket med detta. Och Leif Sjöndell, vår miljöchef, hade ju skrivit under där också. Så att bara det är ju värt det där diplomet, vet du. Ja, du ska väl få berätta lite grann om hur ni jobbar här. Personalen, hur får du personalen engagerad? Vad gör du med dem? Vi diskuterar ofta miljöförslag och antingen kommer förslagen via mail eller från samtal. Så det är så vi jobbar. Och för oss är det viktigt att till exempel i kafeterian att vi har ekologiska och rättvisemärkta produkter. Vi har Fairtrade-produkterna, vi har bananer och choklad, te och glass. Det är väldigt viktigt. Och detta gör vi för att ta ansvar för miljö genom inköp. Okej, okay. Och ja, vi kan väl säga det att vi står alltså nere i stadsdelskontoret Norrs kafeteria och gör den här sändningen. Och ni har också ett tänk när det gäller resor här. Berätta. Vi uppmuntrar varandra att gå och cykla till våra möten och uppmuntrar att promenera på luncher. Man kan på ett enkelt sätt låna paraply och stavar. Och om det är dåligt väder så åker man kollektivt eller använder miljöbil. Vi har också elcyklar och jag varmt rekommenderar användning av elcykel. Har du prövat elcykel någon gång? Ja, det var väldigt roligt. Berätta om en elcykel, hur funkar det egentligen? Cyklar man som vanligt? Man kan i uppförsbacke, vrida på handtaget för att få, man kan säga, fart i kroppen. Okej. Ja, det är bra. Jag hörde också att en liten fågel viskade i mitt öra här att ni hade någon visionstoalett. Och då är det ingen facklig toalett som vi pratar om. Utan... Vi har ett par sådana toaletter och tanken är att, att man tar sin tid att i lugn och ro reflekterar över svåra frågor i visionen Borås 2025. Okej, för att förklara detta så måste vi ju då röra oss lite grann här. Vi kan väl följa med Göran när han tar sin lilla iPad här och går iväg. Och då går vi alltså till en vanlig toalett här då. Det finns här borta i den inre regionen då. Ska vi se, ljuset går på när du går in där då, Göran. Ja. Och så här har du en skylt då, ja. Det är område 7, ekologisk hållbarhet, lokalt och globalt. Och det är så att det är när man minst anar som de riktigt goda idéerna kommer. Okej, och det har ni tagit fasta på här. Och...
Och vi tror, eller vi trodde inte att vanliga skyltar och tavlor placerade på vägarna i trappegång kommer att få samma genomslagskraft. Nej, just det, utan ni placerar dem på toaletten och där hinner folk och både fundera på vad de ska göra härnäst. Och så har ni en liten skylt på toaletten. Ja, visionstoalett, precis. Att det här som vi, som man kan säga, bjuder in besökarna. Okej. Ja, under tiden vi tar oss bort till er lilla fantastiska anläggning där ni har källsortering kan vi väl kalla det då. Så får du berätta om vad är framgångsreceptet här nu. Hur ska du få andra förvaltningar och andra kontor att göra precis på samma sak eller ännu bättre? Det handlar om engagerad ledning. Stadsdelschefen har lyft miljöfrågor på husmöten och har även lakat oss med tårta om vi minskar våra utskrifter till 50 000 per månad. Och både stadsdelschefen och den administrativa chefen, man kan säga, fungerar som vägvisare och jag fungerar som katalysator för att engagera alla. Ja, det låter ju som en gammal sanning det här med att ledarskapet måste vara med liksom, va? Det är ju helt fantastiskt. Och berätta nu, vad är det Göran visar? Det här är vår, det här är en miljöstation i världsklass. Det är en återvunnen bokhylla från återbruket. Återbruket har anpassat den för källsortering. Vi har många käll här. Vi återvinner tidningar, pappers, plast och metallförpackningar, lysrör, batterier, ljuskällor, elektronik, toner, även pant. Och inte minst så har vi en, man kan säga, inspirationsstjärna med tips på litteratur om miljö och broschyrer, annan information man kan säga om miljö och klimatpåverkan. Och tanken är att vi ska vidareutveckla den och ha flera kanske spännande böcker och annan information. Vi gör flera saker. Vi har inga papperskorgar på kontoren. Vi har tågpåsar och pappersboxar. Så var och en tar ansvar för att slänga sitt skräp. Och det gör man genom att man, när man har full pappers, den här tågpåsen, så slänger man dem i sopkorgar på toaletterna. Okay. Så vi har eget ansvar. Men det här med egen papperskorg, det är alltså ingen städerska som tömmer min papperskorg? Nej, och det är det som är poängen. Att vi jobbar för bra miljö. Vi jobbar med hållbarhet, alltså socialt, ekonomisk och ekologisk hållbarhet. Och det ser vi som en sån projekt som innehåller alla tre delar. Ja, okej. Okay. Det är ju jättespännande. Ja, och så är det kretslopp. Imorgon då, alltså loppet där man springer, så att då ses vi i spåret där då, eller springer du? Jag springer inte, men jag håller tummarna för alla som deltar. Jag hoppas att de får ett bra väder. Ja, det får de alldeles säkert. Jag såg på nyheterna eller på någon rapport här att det blir kanondag imorgon. Kanske till och med för varmt. Göran brukar väl springa kretsloppet, men jag tror att han har något knä som spökar nu, så att han kommer säkert att stå och heja på, precis som ja, Adriana, tusen tack för att du har varit med oss och lycka till med priset här och fortsätt att jobba stenhårt för miljön framöver. Tack så jättemycket att jag fick vara med i soffan. Tack så mycket. Tack och hej.